Rullar du? Ja. Ja, vad bra. Så välkommen till Björns komposthörna. Alltså, det här är ju då mina trädgårdskomposter. Jag har 6 stycken. Och jag hängivet tvingar alla grannarna att hjälpa mig med komposteringen. Och det är ju, kommer sig alldeles ypperligt just nu. För er som känner mig väl, så ni vet ju att jag är ett Houdini-fan. Och Houdini har gjort den här serien som är då, jag har aldrig lärt mig hur man uttalar det, men det är alltså merinoull och teslin, eller teslin, någonting som tesli. Och det är en träfiber. Och de här säljer de med argumenten att de är komposterbara. Så, upp till bevis. Så jag tänkte så här. Men är det inte himla slöseri att du komposterar dem? Jo, men de är ju trasiga. Och ja. Jag har ju haft sönder dem, och det är liksom... Nackdelen med merinoull är ju att de är... Jag har liksom så här små rivmärken lite överallt i de här. Så att de är jättebekväma och supermysiga, men jag kan ju i alla fall ha hela kläder på mig. Så. Och det här är lite roligt. Det är bara... Simply add water and sunshine. Houdini. Nu ska jag äda lite kompost. Så för liksom vetenskaplig anda här, så tänker jag att jag lägger dem var för sig i varsin kompost. Och så återkommer vi till det här någon gång i höst när jag ska vända komposterna igen. Så vad säger du? Ska vi ta en ljusgrön i den här komposten? Ja! Ja. Så för vetenskapen lägger den i mitten här. Ett stycke. Första gången jag komposterar kläder faktiskt. Det lägger vi på ett lager här så. Eller borde man kanske lägga en slätt för att maximera? Vad tycker du? Ska jag lägga en slätt och lägga en hög ovanpå? Gör olika. Okej, den här, då är den här i en klump. Och så gör vi ett hål här i den här komposten. Så att man kan optimera komposterandet också. Klädkompostering, det är verkligen en ny grej. Så. Fluffigt. Det ska bli spännande att se vad maskarna tycker om det här. Ja. Den här hade inget tryck på sig alls. Annars hade vi inget tryck. Så lägger vi den här. Så. Ut den. Kompostexperimentet. Det ska bli spännande.